Hej och välkomna till Fyrverkeributiken. Vi har besök av tillsynsmyndigheten och i samråd med dem så har vi valt att göra vissa ändringar. Den som är under 18 år, han får inte hantera fyrverkerier. Det innebär att den som är under 18 år, han får inte beställa fram varor till disken för att titta på, lämna fram inköpslista, ställa frågor till säljaren om produkter, hjälpa till att bära ut produkter från butiken. För då blir det langning och vi vill inte bidra till det. Så därför har vi tagit ett beslut att inga 18 år, under 18 år får man tyvärr inte komma in i butiken. Och det är för att vi ska säkerställa att det inte förekommer någon langning. Så därför har vi gjort detta beslutet. Vi har fått väldigt mycket klagomål detta året. Att det skjuts mycket och sådär. Vi vill att fyrverkeri ska vara till glädje. Att det är något som är roligt, som man har på nyår. Och som man handskas försiktigt med. Vi vill inte ha en massa klagomål. För att det är en stor risk att då blir vi av med våra tillstånd om inte vi skjuter detta till 100%. Och det vill vi inte riskera här. Så därför har vi tagit detta beslutet. Så att jag hoppas ni respekterar det. Så att, men som sagt, hjärtligt välkomna hit till Fyrverkeributiken.